liksom att man skakar om situationer och där man känner att man är om. Och dagsljus kan vi se lägenheten i lite bättre förutsättningar. Så jag tänker att vi går ut och börjar utifrån. Här ser man upp och här har vi våran fina husbil ståendes. Och sen så här har jag solat hela dagen. Fina och löst. För att det finns en pool, jag kommer visa er det senare också. Men det blåser ganska mycket där just nu. Och liksom, egentligen så folk går ju runt med varma kläder på sig. Det är ju egentligen bara jag som är galen och springer runt i bikini, topp och kjol liksom. Finns det här och solar, men jag har ändå fått en hel del färg ändå. Sen går man in här. Det enda dåliga är att det här är såna dörrar som låser sig när man stänger. Så jag är lite rädd. Här är packat i ordning med taket som ska hem till Sverige och sådär. Så det är därför det hänger här. Men om man går in här så har vi ett litet... förråd med lite tvättställningar och gas och fläkt och sopor, liksom allt sånt där man kan tänkas behövas. Sen går vi in här, här har vi första rummet, men jag kallar det för kontoret. Ser ut så här, alla de här liksom, rummen har ju såna grejer man kan fälla upp. Här har vi någon typ av en liten fransk balkong, kan man kolla ut vad som händer. Så här har vi lite skrivbord och penna och så, här är lakan till sängen. Här är den sängen, där har vi liksom min resväska och så. Och mina resa hem till Sverige kläder. Här skulle jag, det vill jag lägga till bara är att så här, allting är ju inte klart liksom. Jag hade velat måla den här väggen till exempel, en härlig färg, få in lite ljusslingor och liksom göra det lite mer mysigt, men ni förstår ju grunden i alla fall. Så går man vidare och här har vi den första toan med tvättmaskin. Sån jävla lyx, alltså kan man tvätta och hålla på hur mycket man vill. Det som är roligt med tvättmaskinen här dock är att den är så extremt liten. Om ni kollar så, det är bara min hand som liksom får plats, alltså den är inte så djup. Sen satte jag lakanen som var här första dagen, så fick jag liksom köra en tvätt med lakanet och ett med påslakanet. Men ja, jättesmidigt. Och fräsch liksom. Här är det bra dagsljus, båda två toaletterna har väldigt bra sminka sig i spegeln ljus. Sen går man vidare. Så går man in vänster här, då kommer man till, oj där glömde jag städa. Så, gud det här, alltså, det här var lite svårt att göra. Men lite bättre i alla fall, vi har även de här enorma gröna kuddarna som jag och Emmy och Ebba köpte i Tyskland. När vi var på roadtrip där i somras. Alltså förstå, det här är standardmodellen i Tyskland. Alltså, om jag har någon tysk som kollar på det här så vill jag gärna höra ett försvarstal. Men jag får väl bara slänga på de här, jag vet inte vad vi ska göra med dem. Här är vi också en kudde där det inte ens får plats med angåret. Ja, skitsamma, här har vi i alla fall ett till gästrum. Även här skulle jag vilja måla någon vägg och fixa lite. Och att de här ska vara samma färg och sånt där. Men ändå väldigt, väldigt nice med till gästrum. Och här har vi en större toalett. Så att den ser ut så här, väldigt stor spegel, badkar. Här har jag badat, det var så mysigt. Bidé, toa, allt man behöver och liksom... lite härligt utrymme så här och ja, även här kan man tända på rejält och få liksom jättebra. Man kan liksom sminka sig jättebra här inne. Så viktigt. Här har vi master bedroom. Ser ut så. Och även här har vi, man kan öppna de här gallerna tror jag. Eller för alla som är, kanske inte just det här med resan borta på balkongen. Ja, här har vi även garderob. Det är mest mina föräldrars grejer här inne. Nu vill jag översätta skrivmaskin som jag ska kunna ha här. När man kommer ut från den här lilla avstickaren så kommer man till köket och liksom vardagsrummet. Här ligger min kamera och laddar, men annars har vi en liten soffa här, eller ett fåtölj. Här har vi ett litet fällbar bord, här har vi en fåtölj och sen här kan man ju öppna och gå ut. Och alltså, jag vet inte om det har framgått, men hela det här liksom, området håller på att byggas upp. Alltså Manila som stad byggs upp och kommer liksom bli en grej inom närmaste åren. Så att det här ska ju liksom fixas. Alltså vi är bland de första som ens har tillträde till lägenheten. Alltså det är typ inga här. Så att ja, mycket grejer ska fixas det här. Ni ser att det är liksom, ja, det är lite G på G. Här har jag fallit en terrass så att man öppnar liksom upp här annars. Och så kan man ju sitta här ute och käka. Och ska vi ha någon möbler där också. Här har vi matbordet. Alla de här möblerna har mina föräldrar fixat själva. TV. Coola, lite fina lampor. En liten barstol. Vi har till och med en robotdammsugare. Mikro. Här har vi en bardisk. Jag har suttit haft skola. Här har vi... oh, det här är nice. Nu dock med andra delarna i maskinen. Men man kan göra apelsinjuice. Spis och ugn. Här har vi jättegulligt liksom, små stjärnkäppar. Och lite
Sånt där. Oh, det här visste inte jag att det fanns. Det öppnade jag nu och märkte. Men gud, jag bara, vad är det här för skåp? Så jag insåg att jag inte öppnat. Här fanns det ju massa saker. Men gud, här finns det fler såna här munkar. Ja, det här märkte jag alltså nu. Vad bra. Här har vi även kyl som tyvärr måste fyllas på. Det ser värre ut än hos en ung Karl. Och till och med diskmaskin. Så nice. Så yes, jättefina små lampor. Så det är våran apartment. Så, så fin. Nu tänker jag att jag bara lite kort ska gå ner till poolen med er och visa er hur det ser ut där nere och liksom så i området. Alltså just nu verkar det gå en jävla flyttlast, för nu är det liksom massa folk som flyttar in typ. Men ni ser att folk går runt med varma kläder. Förutom jag. Det här är liksom ett gated community och sen så är det liksom små ny, det är liksom våningar kan man säga. Så vi bor på våning 2 och ska gå ner till poolen som på våning 4. Och sen så kan man gå liksom antingen genom lilla bilvägen eller så kan man gå här inne i vägen. Så här har vi liksom våran lilla terrass. Och så går man bara neråt och allt är liksom lika likadant ut. Så här kan man gå på såna små stenar. Här kan man sitta och chilla också. Solen går upp här och sen går den ner på andra sidan. Så där sitter jag på andra sidan och solar liksom på eftermiddagen. Men där kommer man ju kunna äta frukost och så sen, men jag har inte riktigt gjort det för att jag är själv liksom. Och jag har ändå haft skola den tiden. Men ni har ju, så här kommer man ju till nästa liksom plan. Så det här är plan 3. Eller liksom rad 3. Så jag bor ju på den fast en våning upp. Liksom. Så olika block och... Det ligger en bit upp det här också. Ni kommer se det sen när jag är nere vid poolen. Men man åker liksom upp typ 2 meter från stranden. Så det är lite av en jobbig promenad att gå neråt. Eller att gå uppåt. Jag gjorde det här om dagen. Man får mycket steg i alla fall. Men det är ganska... Alltså det är ganska brant och sen så är det ju ganska varmt. Nej men ni ser ju, så vi är ju ändå en bit uppe i bergen. Ja, men som man säger, vet du det, vindkraftverk där borta. Här har vi poolen. Nu börjar typ solen gå liksom lite för långt bort, men jag var här och solade tidigare idag. Den är tyvärr kall dock. Alltså, ja, det är ju verkligen inte sommar här egentligen. Det är bara jag som tror det för jag är en svensk. Men ni ser ju vjun, den är helt sinnessjuk. Så där nere, alltså Manilva stad ligger där. Men där händer det liksom inte skitmycket. För som sagt, Manilva finns typ inte. Alltså det är ju verkligen liksom... Det är så att man ska ta på sig ett projekt och göra... Gud, vilken småstad ska jag säga nu utan att göra det offended. Bålsta kanske, för där känner man ju folk som man kan försvara sig emot. Alltså Bålsta ligger också lite för nära. Kanske någonting... Skokloster. Det är så att man ska ta på sig att göra Skokloster the shit. Så att det finns inte mycket i Skokloster eller Manilva nu. Men om 3 år med liksom all den här liksom... Det här fokuset på infrastrukturen och allting, så kommer det bli banger. Så det här är ju verkligen en investering. Lägenheten var ju liksom förhållandevis ganska billig liksom. Även om det är sjukt att ha boende utomlands, det säger jag inte. Men så här har vi i alla fall, man kan hänga. Alltså jag skickade bild till mina kompisar och de bara, ja vi kan spela kubb på gräsmattan. Och jag bara säger, ja det kan vi. Alltså snälla, fy fan vad kul. Längtar, längtar. Det var några grannar troligtvis. Så åker man liksom ner till stranden där. Kan vara promenad och ni ser att många hus här runt omkring ser liksom likadant ut. Det verkar vara många olika typer av komplex liksom. Alltså, ja. Jättetrevligt. Jag ser så mycket fram emot det här. Jag har skrivit min familj typ 5 gånger. Jag bara, gud, jag är så tacksam för det här. Det här är så fucking lyxigt och nice. Så ja, här har ni i alla fall hur det ser ut. Och sen så har vi liksom alla de här våningarna med lägenheterna upp. Som jag sa. Så där hörni, och där tänkte jag faktiskt avsluta den här videon. Nu idag så är det den 21 mars. Och jag antar att jag lägger upp den här videon imorgon. Jag, som jag sa i min senaste video, ber verkligen ursäkt över att Spanien-vloggarna har blivit så fördröjda. Livet kom verkligen emellan. Där kan jag inte ställa telefonen. Vad bra! Men nu i alla fall är sista Spanien-vloggen uppe. Det är måndag, jag har tenta idag. På fredag åker jag till Riga i 4 dagar. Så då blir det fler resvloggar. Men däremellan kommer det nog en video. Tror jag, för jag har vloggat idag. Skitsamma. Bara för att förtydliga det, som mina föräldrar har köpt den här lägenheten. Det ligger utanför Manilva som ligger mellan Marbella och Gibraltar. Om det säger det någonting. Jättekul. Alltså så fin lägenhet. Och mina föräldrar, nu kan faktiskt jag börja köra hemma. Mina föräldrar är faktiskt i lägenheten just nu. As we speak. Och målar de där väggarna som jag sa. Alltså inte för att jag sa det, utan det var planen från början. Så det blir väldigt kul. Men ja, jag vill egentligen bara göra en liten apartment tour. Och vi ser någon dag mer i Spanien. Jag hade en helt fantastisk resa och är så glad att jag åkte. Men det är det avsnittet vloggen. Hoppas ni om den och att ni har det så bra, så hörs nästa. Puss, puss!